Sekovic driver på korg och då är Smith i vägen. Ger bort bollen. Chase Harler och Smith. Mittet är Harler till Hampton som vill attackera korgen på nytt. Det är Smith där med den styrka. Från BC Luleå. Smith. Ja då. Andrew Smith. Smith ute till höger. Jenkins. 23 poäng. Andrew Smith. Hittar rätt. Adam Rundqvist växlar tempo. Släpper för Andrew Smith. Som visar att han kan skjuta också. Rundqvist hivar över för Smith.